Förlåt, vi... Fortsätt. Hej då, Olle. Våra opartiska åskådare är på plats. Förresten, gumman, vi har en överraskning. Sätt dig i skam, bro. Så... Ska vi fira jul i Palma? Nu till det vi är här för. Vi måste välja en ny jultomte. Vad säger du? Vi måste välja en ny tomte. Kan man göra så? Bara så där? Det kräver en del pappersarbete, men i princip, ja. Har vi några förslag? Ja, vi har förberett en lista på personer som vi tror kan göra jobbet. Ja, första förslaget! Alexander Bard! Men typ här. Där. Yes. Här kanske? Ja. Stämmer det? Ja, det ser ut att stämma. Okej, ja. Men, har du tänkt på vad den där killen sa? Ja, allt det där om barndomsminnen och krossade drömmar. Exakt. Det känns inte riktigt rätt att driva det här huset längre. Nej, men Anders, han sa... Jag vet att Anders typ är din största idol. Och att du gillar Trafikverket lite för mycket. Men vi måste verkligen tänka om det här. Tänk om det han faktiskt sa stämmer. Tänk om vi förstör barns drömmar genom att riva det här huset. Ja, så är det säkert. Men det finns inte så mycket vi kan göra. Vi säger upp oss. Nej, men då kommer de bara anställa några nya som får ersätta oss. Och sen kommer byggnaden rivas ändå. Ja, okej då. Men om vi överklagar beslutet... Men Karin, har du glömt vilka vi är? Vi är inga som fattar beslut. Vi är bara hitskickade för att mäta inför en ritning. Vet du vad vi måste göra, Katrin? Vi måste ta en kaffepaus. Okej, förslag 132. Kungen! Men han är alltså upptagen. Förslag 133. Bert Karlsson. Alldeles för lite skägg. Han har rätt kroppsform dock. Ja, men han gillar semlor mer än pepparkakor. Förslag 134. Johan Fransson Sensé. Nej, honom behöver vi ha kvar. Förslag 135. Per P2 Pettersson. För politisk. Förslag 136. Håkan Juholt. Alldeles för cool. Alltså alla de här är asdåliga. Ja, vi behöver någon med riktig julstämning. Ja, någon som inte skulle låta sig krossas av kapitalismen. Någon som tror på julen mer än något annat. Jag vill nominera Lukas Spåns till jultomte. Va? Ska Lukas hantera den största logistiska utmaningen i världen varje jul? Nej, men tyst med dig! Struten lyfter i sig en bra poäng. Äsch, det är ändå vi nissar som sköter allt det viktiga administrativa. Tomten behöver mest bara vara snäll och kunna köra bra. Men Olle backar bättre med släp! Men Lukas har julkänsla som jag inte sett hos någon annan. Det låter som att vi är redo att gå vidare med en omröstning. Alla som är för att Lukas Spåns blir nya jultomten, säg ja nu. Ja. Någon däremot? Ja. Det låter som att det blir en votering då. Rösträknare. Jag fick en mot en. Jag fick samma. Alba, du har utslagsröst. Jävligt bra kaffe där. Mm. Vad tänker du på, Katrin? Är det Bengt eller? Va? Nej, absolut inte. Jag tänkte bara på om man kan dra om vägen på något sätt. Just nu så går den ju igenom scoutstugan här. Jaha, så du tänker typ att man ska dra runt den typ här? Ja, jag tänkte det först, men det går inte. Ni kan finna ett utrotningshotade djur där. Men... Om vi säger att det finns i scouthuset också? Det går inte. I Naturvårdsverket så finns det bara myror och tonåringar utan liv där.
Ja. Mm. Jag tror inte det finns så mycket mer vi kan göra. Jag önskar verkligen att det fanns något vi kunde göra. Okej, men det är ju så lite kvar nu, så jag tänker om vi slutar lite tidigare idag och kommer tillbaka imorgon. Vänta, vill du jobba imorgon? Det är ju självaste julafton. Nej, men det är ju som sagt så lite kvar. Och sen kanske scouterna är här imorgon. Och då kan vi ju säga förlåt också. Det är faktiskt en ganska bra idé. Det skulle vara lite skönt att komma ifrån en julfix också. Mm. Jag menar va? Det är Lukas vi pratar om här. Men Olle, det är julen vi pratar om. Om jag är fel så kommer julens blod ligga på mina händer. Men Alva, du har redan dödat tomten. Jag tror att det är lite för sent för det. Vänta, va? Nej men bry dig inte, han sitter i skallen. Alva, snälla, det här skulle vara största äran i mitt liv. Alltså... Men tänk hur bra det kan bli, Alva. Tänk till Lukas som jultomte. Julen kan äntligen komma tillbaka stort i samhället. Och kapitalisterna skulle aldrig komma åt honom. Okej, jag har bestämt mig. Ska Lukas Båls bli den nya tomten? Ja. Ja! Bra! Vidare till nästa punkt! Vi behöver ta ställning till huruvida Nisse-shoppens regnbågsfärgade tomteluva ska anses vara officiell nisseklädsel. Alltså förlåt, men vi har jättebråttom. Vi hinner verkligen inte med alla punkter. Ja, okej då. Ja, vi avslutar tomtestämman här och nu, så får vi ta av alla andra punkter på en extra inkallad tomtestämma vid ett senare tillfälle, för nu har vi låtit dem. Här är din uniform. Det gäller bara att jobba lite på skägget. Ja, men herr tomte, du har inte tid att stå här och flina. Vi måste komma ikapp med femårsplanen. Nej, den till då. Ja, men imorgon förstås. Och hur långt har vi kommit? Ja, inte speciellt långt. De stängde ju verkstaden. Vad är femårsplanen? Jo, men att producera alla världens leksaker för 5 år! Så nu måste vi skapa dem? Ja! Då är vi bara att sätta igång. Jag fixar julmusik. Okej, hur fan ska vi transportera allt det här? Jag har verkligen ingen aning. Hur blev det så mycket? Jag vet inte, jag bara började jobba och sen zonade jag ut precis som när jag skrev mina uppsatser. Ja, renarna och släderna är ju sålda, så de måste fixa tillbaka. Men fram tills dess så får ni överleva med den här. En cykel? Det är precis vad jag önskade mig. Ja, vi vet. Jag tror att jag är redo nu. Lukas, kan du ställa dig framför vagnen? Varför då? Nej, jag vill ta en bild på det här för att du minnas dina dagen. Ja, men absolut. Sådär, perfekt. Lägger du ut något på Instagram också? Alltså, har ni sett hur många följare vi har fått när jag var borta? Nej, alltså, vi var ju borta. Hur går det? Så, uppladdat! Jag skriver till Agdobe och ni fixar hashtags. Vilket liv, älskling. Inga bekymmer. Julen är inställd. Och föräldrarna köper julklappar så det bara klirrar i kassan när man får vara i huset. Fin idé att gå direkt till tomten, älskling. Jag vet, man ska gå direkt till källan, det är vad jag lärt mig. Skål på den, älskling. Skål. Vad händer? Vem är det? Det är Dimitri. Men, svara, det kanske är viktigt. Dimitri, vad händer? Vad falskt? Tomten är död! Va? Vad är det med företaget då?
De har valt en ny. De små socialistnissarna. Vem då? Lukas Båls från Orkan. Så, men älskling, vad gör vi nu? Finns bara en sak att göra. Packa dina saker. Vi måste åka hem. Nej, alltså nu är Magnat på väg för att stoppa Orkan. Hur ska de nu kunna lösa allt? Jag vet inte. Nej, och alltså, ingen kan stå mot kapitalismen. Kanske inte ens Orkan. Jag vet inte. Nej. Ja, men ska vi ta och öppna dagens lucka ändå, kanske? Det är ändå den allra näst sista. Det är cykelvagnen. Mm. Den ger en lite hopp i alla fall. Ja, alltså man får hoppas att Lukas bara hinner liksom dela ut alla paket innan kapitalisterna kommer och dödar honom. Jag vet inte. Alltså man ska bara vara så orolig hela tiden. Alltså jag vill bara veta vad som ska hända. Ja, och alltså det här med lyckliga slut, det verkar inte alls vara Karls grej. Jag tror det kommer sluta illa. Ja. På tal om det, så har faktiskt flera stycken utmaningar skickat brev till oss här på redaktionen. För de har också teorier om hur Helena faktiskt kommer sluta. Bland annat har vi fått brev från Albin Haglund, som då skickade brev till oss väldigt nyligen. Och han skriver så här. Hej, öppnare 2 och öppnare 1. Jag heter Albin Haglund, men föredrar för anonym. Jag vill helst att han säger mitt namn. Bla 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 bla. Jag blir väldigt ledsen om ni outar mig. Aha, okay. Inget viktigt. Okej. Så här tror jag att kalendern kommer sluta. Jag tror att Alva kommer tappa greppet om allt och hugga ner Emil med en yxa för han är så jobbig. Sen tror jag att Lukas kommer bli så ledsen att han inte kan dela ut några paket. Och jag tror att Olle kommer flytta till Mars för han har insett att han har någon avlägsen kusin som bor där. Och så tror jag att Magnat kommer fira en lycklig jul tillsammans, för de är de äkta hjältarna. God jul, hälsningar, en anonym Albin Haglund. Så vi får helt enkelt tacka Albin Haglund för den där fina teorin. Ja, tack så mycket! Och imorgon så får vi se om den här Albin Haglund har rätt eller fel. Mm. För imorgon, då avslöjas ju allt. Så vi ses då, hörni. Hej då! Hej då!